Välkommen till Stiftsgården i Skellefteå, en prästgårdsidyll med anor från 1500-talet. Jag heter Maria Broman och är föreståndare här. Vi erbjuder övernattning, konferenser, representationsmiddagar, födelsedagsfester, bröllop och julbord. På Stiftsgården har vi den svenska husmanskosten som grund, lika genuin som vår herrgårdsmiljö, men naturligtvis med moderna inslag. Utmana gärna våra duktiga kockar. När du vill äta gott, sova gott, göra gott och leva gott, välkommen till Stiftsgården.